SFI. Vad ska du göra i jul? Det här är alltså verb i framtid som heter futurum då. Filmen passar för kurs A, B och C. Så när vi har verb och vi ska berätta om framtid, så framtid, då måste vi ha ska. Vad ska du göra i jul? Jag ska fira med min familj. Jag ska laga mycket mat. Mina barn är lediga från skolan. Jag ska ta hand om barnen. Jag ska ha sovmorgon varje morgon. Jag ska vila. Jag ska fira jul med min systers familj. Jag ska åka till henne i Stockholm. Jag ska inte fira jul, men jag ska fira nyår. Jag ska handla mycket på rea. Vad ska du göra? Skriv en kommentar.